Det här är en Apple Watch Sport och idag tänkte jag gå igenom grunderna i hur operativsystemet funkar och hur allting hänger ihop. I grundinställningen för Apple Watch så ska skärmen aktiveras när handleden vinklas, alltså när man tittar på klockan. Och där vaknar den. Det här funkar sådär hittills tycker jag. Ibland vaknar den inte alls och ibland vaknar den inte vill att den ska vakna så att säga. Så där har Apple lite att slipa på. Dessutom känns funktionen ganska långsam. Jag menar, om jag lyfter upp klockan nu. Vi har någon halv sekund där innan jag faktiskt kan se hur mycket klockan är. Och ja, det betyder ju egentligen om man ska vara lite elak att Apple Watch är en sämre tidsvisare än, ja, än de klockor som dumma klockor som vi använt det senaste århundradet eller så. En annan grej som blir ganska tydlig från början, det är att Apple Watch faktiskt är en ganska komplicerad grej för att vara en Apple-pryl i alla fall. För att styra klockan använder man antingen Siri eller den här pekskärmen då, som svarar på tryck, svepningar och ett så kallat krafttryck, alltså ett hårt tryck. Dessutom så finns den här kronan på sidan då, som kan snurras och tryckas in. Och under den sitter den här knappen som leder till kontakter. Favoritkontakter ska jag säga, 12 stycken. Det är helt enkelt ganska förvirrande till en början att veta vad man faktiskt ska använda. Och alla de här grejerna leder också till ett gäng olika skärmar. Först har man då den här urtavlan. Om den visar en liten röd prick här uppe, då har man nya olästa notiser inne. Och de kommer upp när man drar ner skärmen. Och sveper man istället uppåt på urtavlan, då kommer man till det som Apple kallar glances eller överblickar. Och det är helt enkelt kondenserade små versioner av appar. Så till exempel här i vädret, om jag klickar en gång på det. Så laddar den en stund. Och sen får jag upp lite mer detaljerade dygnsprognoser med nederbörd och så vidare. Och sen har vi då den här digitala kronan. Om man trycker på den, då kommer man till en appvy. Där kan man scrolla sig runt och de appar som syns här är dels tredjepartsappar som är kompatibla med Apple Watch och dels Apples egna appar då. Och återigen, det här är inte hela appar utan kondenserade versioner av dem så att säga. Och här kan man också zooma in och ut med den här genom att snurra på den. Och så slutligen den här undre-knappen som leder till favoritkontakterna och därifrån kan man mejla, smsa och ringa. Ja, det var en liten lätt grundkurs i Apples allra senaste operativsystem som just nu känns lite lätt förvirrande men som antagligen sätter sig efter ett par dagar.